Hej och välkommen till dagens film. I kylan tänkte jag säga, här inne är det varmt. Det börjar på bli i alla fall. Det är minus 15 ute, så vi kryper in här. Britta, vad ska vi göra idag på våran lediga dag? Ska jag jobba lite med den här pressen? Vi ska jobba med den här pressen. Och för er som inte är bekanta med en sån här järntrum som man lägger ut i snön i 40 år, så är det en Arborpress. Det är alltså en mekanisk press som kom... Nu kanske jag bladdar i nattmössan. Men jag tror de kom innan hydrauliska pressarna. Det är ingen som använder, ingen ska säga. Det finns de som faktiskt använder de här idag som fortfarande tycker de är bra. Jag har alltid velat haft den. Jag var på plogrunda, den här låg i snön på stället. Jag frågade, vad ska du göra med din Arborpress? Jaha, är det där det är? Den ska kastas. Eller den går då i skrot, eller jag kanske ska renovera någon gång, jag vet inte. Sen tog det ett tag. Och sen efter det så fick jag som vanligt frågan, ska du ha pressen? Ja, den tar vi. Så nu är den här. Och vi vet ingenting om den mer än att den har legat ute i skogen i 40-50 år. Ja, jag vet inte hur gammal en sån här är. Det kanske du som tittar vet. Vi börjar inte riktigt här, utan vi har faktiskt gjort några grejer. Jag kommer klippa in det. Vi har gett en massage, men de har redan gett ganska mycket massage någon gång. Så vi har gett en mer massage, och sen så har jag sprutat in rostolja överallt. Och nu har det börjat på spjälkt fram, som man kan säga. Så att nu, vi ska försöka få, den här filmens hela mål är att få isär den. För sen skulle jag vilja måla upp den och, jag vet inte vad sån här pressar, men jag tror inte det är så många ton. Men det är en kul grej. Ni hoppar tillbaka lite i tiden och tittar på när Linus ger den här lite massage. Och sen kommer vi tillbaka. Nu är vi igång. Ja. Det tråkigaste är ju tråkigt, det vore bra om den släppte, men tråkigaste man inte får på film. Om vi råkar klappa till på den nu och sen så bara, nej. Ja. Den kommer ju behöva lite kärlek ändå, men... Ska inte tro det, va? Verkar det stenhårt. Den verkar hård, ja. Nu är ju den här 20 grader kall. Nej, där. Den är ju 15 grader kall. Ja. Jag tänker mest nu bara att vi vill ha lite vibrationer. Mm. Vi har ju fått så långt så att det rinner ju från de här borttagna fettgrejerna och ner i tornet och rinner ut här. Mm. Och det är bra. För då har vi ju fått någonting och ja, precis. Då har det hänt någonting i alla fall. Men sen får väl det här stå. Ja, precis. Det är ju den här kylan som inte är lika glad. Mm. Men jag vet inte heller hur långt den här fetthistorien går heller, om den... Om den går hela vägen eller om den... Det vet ju inte jag. Nej. Där är det öppet ner. Ja, där får stå och jobba lite. Det som inte är med i film är att jag har plockat bort det här järnet. Det här järnet ska ligga på baksidan här och hålla den här så här. För att jag skulle hälla i en massa rostolja där. Och de här, med lite massage så släppte de här skruvarna. De är väldigt, väldigt grovgängade, tum. Så att med lite massage, jag har en mejsel, jag kan visa den. Ser ut så här. Med en sån skalle. Så jag sätter ner. Brukar ha en skiftnyckel på här. Och sen pam, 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 samtidigt som jag vrider. Pam, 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 pam. Så ni vet hur det lät bara. För det där är viktigt. Det är lite så här. Min kompis Rolle, han säger alltid, när jag säger något sånt här, det säger alltid, hur lät det, sa du? För då tror han att man ska känna sig dum. Då gör jag exakt samma ljud igen. Då blir jag lite så här, men... Jaha. Han tycker det är kul att jävlas. Den här släpper ju som ingenting. Ja. Nu kommer de veta vad du har haft för smörja här. Mm. Tror du det? Ska jag visa dem vad det är? Ja, gör det. Texet. Det här är en produkt som vi har faktiskt... Vi har en loppeskri också, tror jag. Ja. Oöppnad. Den har hållit i många år. De gjorde förr i tiden, jag ska gå runt det här. De gjorde förr i tiden som ett skum här för mig. Man kunde tvätta händerna i som var jättebra. Mm. Jag tror det var det. Ja. Det vet säkert någon. Den där var ju nästan kutta med fingret. Om det är rostoljan eller om det är att det är så grovgänget, det vet jag inte. Här i har det inte varit mycket rostolja, det syns.
Och det här blir ju ingen sån här restoration channel eller vad heter det när de håller på. Satisfying. Det här är, vi ska försöka få den att funka. Har du filmat typskylten här? Det kan du göra sen när jag flyttar mig. Mm. Ja, väldigt grovgänget är det ju. Ja. Jag tror att vi kan massera den här lite nu. Jag tror att du kan massera sen om det händer något. Det är väl frågan. Vi gör så här. Ah, tack så mycket. Det är hörselskydd på dig. Tack. För då, ska jag hörselskydd jag med för filmens skull? Jag hör ju ändå så illa. Viktigast är Britta, hon hör ju fortfarande någonting. Men det spelar inte så stor roll. Här har jag ju... Varning också för höga ljud när filmen, jag kommer ju hamra och slå. Och jag fattar inte hur man redigerar vissa ljud. Här har jag ju kört i, och ni ser här har det ju tagit och det har ju spjärkt fram. Det har spjärkt fram här med, men det har fått kört härifrån och välten. Här är det stopp. Och vi har petat där du och jag, Britta. Ja. Såg de ödeshöverken nu? Ja. Nu åker vi. Ska inte tro det va? Nej. Den här då? Titta! Det där var ju nästan så... Mm. Vad sjukt! Ja. Oh, vad det ser ut här i. Du! Är det is där i eller vad är det där i tror du? Ja, kanske. Jag ger dem några smällar, för här på spelar det ju ingen roll, för det är ju inget som... Måste jag lägga den här ner? Han är väldigt tung, kan man. Ja, det. Och ja, det blir inte helt stumt nu på ett lyftbord så här. Det är inte jätte... Man skulle egentligen ha varit på golvet med några järnvägsrälsar och slaget. Vad är det här? Krudden liksom? Har det regnat ner här så det här är is alltså? Det kan vara is. Ska vi linda din den där... Eller din, det var ju min nu, men... Ska vi linda din den där induktionsvärmen runt och... Ja, men det är ju gjutgods det där. Jag vet inte hur glad hur glatt gjutgods det blir av att få stryk på det sättet. Nej. Jag tror att får man ut den här, mm, så kanske... Vad är det? Ingenting. Ingenting? Mm. Den där kommer jag säkert få fila av sen, för den kommer bli lite nitad. Vi får göra som jag sa sist, när vi pratade om det här. Vi får göra majbrasa. Lägga den i majbrasa. Ja. Nej, jag vet inte om hur de mår, men det går ju att slå hur mycket gas som helst ur gasvätt. Titta, den släppte ju. Det går ju att slå hur mycket gas ur gasvätsen som helst på det här. Men frågan är om man inte kom lite. Tror du? Det är faktiskt en glipa där nu. Ja, kanske. Ja. Den där släppte ju förbaskat lätt. Den här är nog bara påträdd på axeln. Det är den här man ska sätta verktyget, tror jag. Ja. Nej, så hade jag den här i skopan. Så passerar en annan bekant här i byn. Han vinkar in mig. Du! Ett plåtskåp jag inte orkar slänga i skrotet. Du behöver ju ha det att ställa din press på då i skopan. Ja, ja visst. Så det var fullt i skopan på vägen hem. Den här tycker jag att jag har fått att röra sig. För när man har sprutat på rostvätska här, det här. Och sen så knackar på något det här hållet, vilket egentligen är fel då, men ser man då att det, kan någon se att det kommer bubblor där då? Det vill alltså säga att den han tar in emellan där. Men vad gör vi åt det här då, Brighta? Jag hämtar ett rör, tror jag. Ja. Kolla. Passar ju inte röret. Nej. Vad störigt. Ja, det är det största röret vi hade.
Nej, det är det väl inte, men det var där som var inne och inte var, inte var fullt med, vad heter det? Is. Ja. Mm. Ska vi ge dig en induktionsvärme en chans? Och ljumma upp ett litet? Ja, det kanske är där som det kan ge mest. Oj. Kanske? Ja, jag antar det. Ja, det ska ju inte den här, nu spoiler alert tänkte jag säga att det inte kommer funka, för det här är ju, ja, men den här är för liten för det här. Ja, det borde inte ge så stor skillnad, plus att den har man varit behöver, så kall. Och, ja, man behöver ju elda det här duktigt alltså, för att det här ska släppa, det tror jag. Jag tror vi kommer behöva, det kommer sluta att vi får antingen lägga den i en brasa, vilket jag tror det är ju det bästa, eller så kommer man få elda ut på gassvetsen. Ja. Tror du? Jag tror att det har gått för mig. Då slutar vi. Kan vi låta den hänga där när vi känner på det? Mm. Helt. Nej du. Jag tror att han... Men det började ju rinna duktigt här. Ja. Väldigt mycket började rinna. Mm. Är den här varm, slingan? Vet ej. Nej. Inte mycket i alla fall. Jo då. Den där är nog lite för klen för det här. Men det förstod jag ju. Ja. Måste vi hämta gasvetsen tror du? Vi pausar och sen så grillar jag den här lite med gas. Den är ju inte röd. Nej. Men det är någonting i alla fall. Får man ju lägga den på något stumt. Ja. Jag tror att han bara är iträdd så här, för det finns inga låsningar. Nej. Nu skickar jag på den här. Jag tyckte det kändes som att det rörde sig, men... Nej, jag såg inget. Nej. Nej, så mycket rörde sig. Men det kändes på slaget som att det rörde sig. Okej. Slipa av den här sen. Ja. Nej. Inget. Nej. Det var nog bara som det kändes. Mm. Ska vi ha då? Värma benen. Ja, för den här får jag ju inte ut. Om jag inte lyckas vrida den här. Nej. Eller den här måste ut först. Ja. Och att den här blir lite mushroom här, det spelar inte så stor roll, det kan man svarva till sen, det är inget, det är inte orolig för. Men det är ju hur, ja fast det är ju faktiskt en liten glipa här nu, det är det ju. Okej. Okay. Ja, det är betydligt större glipa. Tror jag. Jag kan inte gå fram på kameran, men nu rinner ju vätskan in här i alla fall. Ja, det har du. Så någonting har det ju hänt. Ja. Men jag fattar inte, ja för sig jag stod ju och räkte in sån här rostolja igen. Det kanske är det som har rinner ut. Mm. Han är ju lite tung. Igen en hullring här. Där. Jag var inte försiktig där, men det går att gänga upp. Det är ju bara så att man måste ju ge den ordentligt massage. Det kommer bli att vi får försöka att rädda, vad kan man säga. Vi kommer på svarv och grejer. Vi måste liksom ge den ganska hård massage. Det han vill verkligen inte.
gå och snurra sen också. Ja. Det är ju inga låsningar på den. Den är helt full med gojs. Ja. Helt full med gojs. Vad är det för gojs? Det är rost. Ja, vi ger den väl några chanser till, va? Mm. Hitta någonting på golvet som är stumt och lägga den här på och slå. Mm. Men vad ska det vara som är så stumt? Vi har ju inget bra. Så länge den här sitter kvar så kan man alltid rör. Men jag tänker den här bryr oss inte om och lägger massa energi på innan vi vet. Nej. För den här skulle inte i min lilla press, men den skulle gå i en annan press och sätta upp oss en pressa. Mm. Vi får fundera lite. Berätta vad du precis ropa när jag stod på här. Händer något? Det hände något, ja. Du sa det. Ja. Vi har dränkt. Vi har egentligen bara sprutat i rostlöv. Vi har inte värmt dem än. Nej. Och då stod jag så här och så tänkte jag, jag ger upp. Och så slog jag till. Det händer någonting! Den här kommer, vi har gett upp att den här blir mushroom. Det skiter vi. Vi måste få isär. Ska jag köra mer alltså? Jag tror det. Ja. Ja, det händer någonting, händer ju. Någonting är det ju. Absolut. Men den här går inte som tåget och startar inte blixtlätt precis. Nej. Mm. Ja. Vad gör det? Så rolig var det inte. Men jag tror vi får fortsätta sådär. Ja. Måste hamra och slå och bete oss som... Jag har inget annat val. Så den här är ju som jag säger, den är körd. Ja. Större hammarslägga säger ni. Ja, jag skulle kunna ha haft en storslägga men... Ja, då måste man lägga den på betongen. Lyftbordet är rätt stumt, men det fjädrar ändå lite på ett lite, lyftbord. Det är samma att folk slår mot en pallbock på en billyft och så här. Det är lite fjädring. Det här är ju en väsentlig skillnad. Ja, men det är också en väsentlig mushroom här. Ja. Men jag får väl låna. Min kompis har en stor svärv här nere i byn. Han kanske kan sätta upp den där. Ja. Linus blir trött alltså. Kolen ger sig till känna, men vi bultar på. Britta får inte stå och titta här nu, så det är därför vi pausar ibland. Så... Det kan ju komma någon. Ding på Britta. Kommer jag inte längre? Nej. Det är ingen risk att han snurrar, va? Nej, jag tror inte det. För då måste ju den här lösa också. Var det för något som hände nu? Tror du inte den där böjs bara? Ja, det kanske jag. Nej. Jag tyckte det var fel också. Men den här sitter ju fast fortfarande i stativet. Ja. Mm. Ja. Nej, inte så riktigt va? Än så tänkande. Jo då. Det går nästan lätt. I jämförelse, ja. Ja. Fast den är lite synnäge som jag sa att jag fick. Men annars får man ju den här låsningen. Det här är bara en låsning. Ja. Den kan man göra en annan modell av. Det, ja. Det behöver inte vara just sådär. Nej. Jag behöver ha en... Ska vi ta ett ord som... Ett bättre ord. Gör det. Ja. En dolvert. Mm. Och sätta på här och så slå på. Ja. En dolvert, det är alltså en axelbit, en linus, en kort och tjock tänkte jag. Men en axelbit, någonting som man kan, och man kan hålla en hammare här, men det är härdat och härdat och det brukar bli att det kan splittras. Mm. Ja,
Ja, vi masserar vidare på det här. Jag har lite, men jag måste andas. Jag kan inte prata också då. Nej. Var är han? Ja. Nu är det nära. Ja. Även om jag gjorde precis som jag inte sa. Jag tog en hammare som jag hittade. Ja, när jag grävde ur under bodarna här och bytte syll och grej. Den är väldigt snygg. Zäta. Mm. Ja, men Linus skaft som har gått av några gånger är inte så snyggt längre. Det är en gammal gardinstång från kåken. Jag måste ha någon längre. Ja. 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 Där. Hade du inte koll? Jo, klart den på. Bra. Bra, bra timing, Britta. Jag såg det komma. Vad här, kolla här. Grusa. Mm. Du såg den komma. Och det gjorde den. Det ryker till och med om den. Mm. Ja, så här ser den ut. Den där håller vi för, den vill vi inte visa. Ja, ja. Annars hade den inte gått, ja. Men jag får ju ta upp det där i någon av mina svarvar. Nej. Kanske får slipa av den där. Ja. Den har ju ingen... Ska vi ge en hurring här? Ja. Han kommer. Vad är det som kärvar så mycket på den där? Jag vet inte. Det vet inte jag heller. Den bara var bort med den där jäkeln. Ja. Oj, jag kommer till den här gärdet fram. Mm. Men... Oh, den är varm. Oj. I man på brillorna då. Det luktar brända barr och sånt här, känner du? Ja. Den här har ju legat under jord, så den här... Den jommar vi på lite. Vad gör folk på sina lediga dagar? Koppar, kanske? Koppar. Vi gör abor på resten. Jaha, den nitar där. Jaha. Då ska jag slipa av den lite. Knacka ut han lite, tror jag. Mm. Det gick ju snällt. Mm. Tror han går lika snällt nu. Nästan, vi behöver... Kan man knacka lite på det här, tror du? Ja. Det kan vara för att du får rätt nu.
Du sa att vi skulle ta bort den där. Ja. Ja. Får se då. Jag tittar bara. Tjing! Hur nära är vi? Nej, du får nog rätt. Ja. Jag får ta bort den. Där är den. Mm. Där är underdelen om man säger så. Nej, du vet, den kommer inte gå ut där. Den gör inte. För när jag ser du axeln här. Den går hela vägen, ser du där? Bak där. Ja. Så att jag tror att vi måste ta lite rostolja här. Och se om vi kan få fylla upp den här med det. Ja. Visst färskens lättrat? Jag börjar bli så trött så nu. Där kom den! Ja. Den där sätter man verktygen i. Ja. Du, den här kräver massage. Ja. Jag hoppas på den här slog och fritt där nere, men det kommer den inte göra. Så den här måste ut och uppåt. Mm. Så det är ju bara att man får sitta och slipa rent så här. Det kommer man ha igen på någon stagion där uppe kanske. Jag tänkte mig att vi ska... Ja, men när du håller på med läder. Ja. Jag undrar, spännande och grejer. Kanske du bara kan... Kanske. Jag tror inte den är så... Jag tror inte, jag vet inte hur många ton det kan vara. Men jag tror inte den är mer än 3-4. Kanske är någon som tittar som vet. Mm. Mm. Någon äldre. Ja. Herre som har jobbat med de här olika. Ja. Jag vi stänger av och så får du gå bort lite. För det är inte flyger en massa fliser när du sitter där. Ja. Det tog ett tag här. Ja. Nu är den isär. Det är den. Nu ska vi bestämma den så öde. Jag känner som spagetti i armarna. Ja. Den där är ju inte isär den i och för sig. Den gav oss en fight. Det gjorde den. Men den är ju isär nu. På axeln fick jag slipa och greja. För den var ju mushroomed. Både av oss och dem innan. Ja. Vi ställer upp lite och hämtar andan. Ska vi göra en känga? Testa. Jag la undan släggen. Ja. Och du har lagt undan dina egna hörselskydd också. Ja, det har jag också. Någon hurring. Mm. Se om han vill vara med. Det blir ju också väldigt fjärdande här ute, men... Men vi gör så gott vi kan. Hehehe. Ja, jag vet inte om vi får grillan där också. Ja, om du verkligen vill få loss den. Ja. Min första tanke var att du såg av den, helt ta bort den. Ja, okej. Och sen svetsa på en stor hylsa här istället. Så du får spärrskaft. Mm. Men för ratcheting finns ju någonting som heter, det finns ju Arbor, ratcheting Arbor Press. Mm. Och min tanke var väl att jag skulle göra något sånt. Mm. Men vadå, då kan du kapa det egentligen bara slipa ner eller ja, liksom? Egentligen då ja. Ja, absolut. Och skulle jag kapa det så skulle jag ju kunna sätta det i min press också. Ja. Men då är det ju risken att... Det var ju roligt att ha den som den var. Ah, ja. Mm. Det här är inte tänkt att försöka få ur rosten sen och horna upp och greja. Och... Ja. Den här är schysst. Gängorna på den här är schysst. Det som var det största felet som blev, det var ju att det var en mushroom, en svamp på den här låsningen. Det är det enda egentligen som vi har förstört. Den här är ju som den är, men det får man ju fylla till. Sen hade jag någon teori om att jag skulle slipa den två kugg här. Jaha. Eller tre. Vadå då? Jo, för då när du hissar upp, då kommer ju den där snurra fritt. Då kan du ställa hur du vill ha. För rätt som när du ska pressa, om du får det fel. Ja. Då kan du bara köra upp och sen låta den rappa över en till. Då kan du få handtaget så du står och pressar rätt. För det beror ju på hur högt det är här. Och, ja. Do you understand me? Jag tror det. Ska vi ösla med gas och försöka grilla? Jag tror det är enda sättet. Ja, för jag kan inte slå mig nu. Nej. Sätter man så här
Ja, det kan man väl göra, men jag har inte så mycket för det. Sätta den på här, visst, jag kan väl sätta den lite försiktigt just nu, men när man slår sen vet jag inte om man vill ha den. Nu ska vi slipa till det här som jag förstörde den med rörtången. Det som inte kommer med nu på film är att jag har kapat av den här armen man tar i och sen ska jag försöka pressa ur den så det blir en kortare bit. Jag kommer sen få borra och bråka ännu mer med den, men vi får väl se om det löser sig. Jag tror ju inte att det här går, men man måste ju prova när man gör sig. Men det verkar som det blir. Vi hade ju jättemycket dragskaft och grejer. Så att det kanske blir så att vi sätter en hylsfattning där ute istället. Ja. Vi har ju eldat på den här håll på slaget så den har varit illröd. Ja. Den här är bara 6 ton, så den här är ju liksom ingen... Det blir ju liksom ingen direkt... Den här är inte så rejäl. Man får väl locka ner på granngården, han har ju köpt en press. Han var så stolt. Den är så stor så den går inte att lyfta knappt med hjullastare. Mm. Nej. Nej. Nu har jag borrat hål. Jag har borrat hål nästan hela vägen sån här. Nu är tanken att jag ska värma här inne. Och försöka få den att bli röd. Och ja, det är fel. Det är fel att värma den här inre. Det är ju den yttre som ska värmas och vidgas. Men jag tror kanske att den kan kapsejsa på något vis. Så att vi lyckas. Så nu eldar vi den där och så knackar vi lite innan vi ger upp. Sådär. Nu har Linus krafter tagit slut faktiskt. Ja. Vi har eldat den där illröd och vi kan ju bränna slut på all gas vi har. Det händer ingenting. Jag har borrat, jag har kört i don där, jag har mosat på med 10 kilo slägga. Den sitter. Ja. Det enda sättet att få ur den där man vill göra det på ett bra sätt, det är att ha, nu har inte jag större borrar som jag kan få upp i någon maskin här. Det är att få ännu större borr och så borras så han blir lövtull, då kanske det går. Eller så får vi gå in och slänga han i köksspisen en stund, för nu är han så pass liten så nu går han in där. Mm. Jag vet inte hur han mår, tjej hela axeln har varit upphettad någon gång, men jag, när det är allt blir så illrött, jag vet inte hur bra den mår av det. Men så här ser en arborpress ut som har stått i skogen i 40-50 år, när den är i svärtagen. Jag tänker bara köra, nu har jag ingen sån här, men köra trycklustmaskin och försöka brotcha ur det här, få det här lite rent. Ja, jag har ju brotchar till det också, så jag skulle kunna brotcha ut. Men jag skulle även kunna bara slipa ur det så allting går rent. Gör ordning allting, stålborsta allting. Kanske att jag målar basen. Basen. Stativet, ställningen. Mm. Jag skulle vilja försöka rädda skylten. Jag vet inte om jag tar bort de här nitarna och slår i nya. Eller om jag kanske maskar skylten. Jag tror kanske jag maskar den, för de där nitarna där blir svårt att få det där. Nej, det är inte svårt att nita, men ni förstår vad jag menar. Desto mer man håller på, desto värre blir det. Och den här är vi samma där, det kommer bara bli rengöring av den här. Här är den. Kolla. Ja, allt det här gänget ska göras rent. Men det är ingenting vi kommer att filma. Det kommer jag hålla på med lite off-cam själv på kvällar, helger, ja ni vet. Så att ni får komma tillbaka med arborpressen när den ska sättas ihop. Det kan man väl säga. Ja. Så har jag lite egen tid här och kuckelura med det här. Och slipa och slipa och slipa och slipa. Jag vet inte. Det var väl allt för idag. Jag har orkat med. Det var allt för idag. Ja. Tack för att titta. Hoppas till det. Vi hörs och syns i någon annan vlogg. Aj, jag kan... Senare samma dag så ser det ut så här och så här. Ja, den där skulle ju gå om man borrar den där och sen svetsar ihop det, skulle gå laga den där axeln, men det vill man nog inte göra. Den fick ligga i glödbädden i kaminen en stund och sen, ja en stund, några timmar. Och jag slog här ute och slog och slog och slog och slog och slog och ingenting hände. Så gick jag bort till min lilla hemmagjorda press där borta och satte den där och så sa jag klick och så gick han bara ja, ett par millimeter. Sen fick jag slå för kung och fostland. Men nu är det nu. Så att, ja, skam den som ger sig.